en gäst. Han heter Krille. Men först ska vi prata om Jesus och Gud. Hej, jag heter Krille. Vi har just fått prata om Gud. Kan du något om Gud? Ja, han var en stor tönt. Nej, han var ingen tönt. Kolla här. Här är Bibeln. Kolla. Det är jättebra. Okej, men han finns inte. Gå ut nu! Nej, det är idiotiska folk! Jag ska ta